i Lindos gränder. Påminner om när vi var i Naxos. Så här trånga, vita. Känns som att männen går inomhus. Jättemysiga. Det var väl typ bara det. Himla smycken. Jag har ni cyklop. Snorkelgrejer om ni ska ha. Kosmos. Men vi ska ju snorkla imorgon. Skymning. Jag gick här. Να πας σε ένα μαγαζί, να υπάω. Όταν απευθυνόν πλάι. Lite fina tyg. Gud vad mycket tyg här faktiskt. Lite, inte bara så här. Etnostyle, det här lite blandade etniska. Ja, fint. Tyger. Jättehärligt. Handgjort alltihopa. Och då serverar de drinkarna på gitarrerna i den här? Eller är det... Oj, Sokrates. Det är väldigt mysiga ställen här. Alltså. Det är hela lampor. Oj. Jo, pappan har väl mamma. Är inte du en sån? Min mamma ser det här. De är fina. Råda in det. Särskilt bra. Lugn och cool butik. De traditionella snopparna är här också. Ja, där finns de där ljusen också. Men vi måste köpa en kvalvaxen. Vi har det bilen. Det är jättemysigt att vi har en bil. Vi kanske får åka hit imorgon. Det är en annan. Vi kan ha en gång på råd. Vi har en gång på råd. Vi har en gång på råd. Men om det är som barn, jag vet inte hur gör man det. Hur är det slut på då butikerna?
sött.